Hej och välkommen till Inspirationsfamiljen. Idag ska vi göra en liten såvideo för det är februari. Så jag tänkte att vi skulle ta och förså våra palettblad inne. Som jag har skaffat några stycken som jag ska ha mina blomlådor ute. Så att jag tänkte att jag skulle visa hur jag går tillväga när jag gör dem inomhus. Jag har köpt ett sånt här drivhusset som jag brukar använda till mina frösådder. De är ganska enkla, de kostar inte så många kronor. Ja, 30-40 kronor kanske, så får du det här tråget här och så får du den här krukinsatsen och så får du även locket till här som du lägger på sen så att det skyndar på sådden lite grann, plus att det håller fukten på fröna. Jättebilligt och bra tycker jag. Jag använder vanlig såjord som jag förvattnar innan så här. Och så masserar jag in vattnet i all jord här. Just för att när jag planterar sen så ska jag inte behöva vattna så mycket efter. Och det gör ju att fröna inte åker omkring lika lätt. Så att man behöver liksom bara använda en sprayflaska efter. Och det ska ungefär vara, det ska inte vara så att det droppar vatten om. Utan den ska hålla formen. Då är den redo. Tack för att ni tittar på Inspirationsfamiljen. Hoppas ni blir lite inspirerade. Kanske att ni köper er en påse med palettfrön nästa gång när jag handlar. Och testar och så. Det är ganska roligt. Palettfrön är ganska enkla och tacksamma och så. Och du kan ju ha dem både inne och ute. Så det är ju ganska roligt. Du kan ju ha dem med dina sommarplanteringar. Det är jättefint faktiskt. Tänk på att mördarsniglarna älskar dem bara, så har du kanske en plantering som är lite högre upp bara. Men lycka till med era sådder och ha det så fint så länge. Så ses vi i nästa video, hoppas jag. Så glöm inte att prenumerera och gilla gärna inlägget så att ni inte missar nästa inlägg. Ha det så bra så länge. Hej då!